Anna-Karin Bergus heter jag och bor på Gotland och jobbar med appar för funktionshindrade. Jag heter Katarina Stennert och bor på Gotland och jobbar på regionen. Hur ofta går ni på museum? Ja, titt som tätt. Alltså, några gånger per år i alla fall. Samma här. Flera gånger per år. Tycker ni dagens museum är anpassade för ungdomar och barn och för alla åldersgrupper så att säga? Jag tycker det kan vara lite ännu mer för barn. Alltså, om man jämför med andra museum som jag har varit på så är det ju fantastiskt. Om man jämför till exempel med Jamtli i Östersund så tycker jag det museumet är väldigt barnvänligt. Nu har de ju börjat lite mer här också tycker jag. Men ännu mer lite för barn kan det vara. Håller helt med. Det är ju så att man vill ha interaktion, man vill klämma och känna på saker och ljud och absolut ännu mer interaktiva utställningar. Sen tycker jag också att eftersom jag jobbar med funktionshindrade så är det jättebra med tillgänglighet och då inte bara med hörsel och syn och ramper utan även kognitiv tillgänglighet. Så det är tydlighet med skyltning och sådana saker. Vad vill ni se i framtiden på museumen? Vad vill ni kunna göra så att säga? Men jag håller med dig att man får mer känna och klämma och vara med och interagera. Det tycker jag är jättekul också. Att man lär sig medan man gör. Learning by doing. Tack så mycket.